körs jag en Benny Hyllan och en kille som är... Det är två pörs här. Ja, jag kommer. Ja. Oh, han har nyssen... Åh! Han är skitläskig. Nej. Han jagar mig. Hjälp mig. Spring ner. Fuck, jag har en pistol. Spring mot Engberg. Kommer du ner? Engberg, vi fan han. Engberg, du måste komma ut. Vi kan inte gå in. Jag kommer. Vi springer runt huset här. Ja, då får ni rygg säkert. Nej! Stopp! Engberg! Hjälp! Shoot the fucker! Åh, oh, nej, du sköt mig igen! Fan! Det låter onekligen dramatiskt. Ja, det är fan galet nu. Fuck you! Nej! Engberg, kom igen! Ja! Nice. Jag kommer! Ja, det är flera pers kvar här nu. Fuck. Det var crazy mode. Shit, vad läskigt var när han kommer med en jävla yxa efter den. Jag plockade jättemycket om honom, men det var ju... Ja, okej, nu går vi in lite lugnare och lootar igen. Ja, jag tar hans jävla yxa för alla hans polare. Nej, jag tror Engberg tog den. Ja, han ligger han ligger här, men det kanske det säger inte så mycket. Hopp! Akta, person med pistolsapp. Han går in i det där huset som du är i. Eller gick... Utanför huset. Jag springer in i det här andra huset. Ja, jag åker på det. Ja, jag lämnade dörren öppen. Finns bandage. Lite bandage. Oj, jävlar, fuck, det tog kula precis bakom den stängde. Helvete, han kommer inte med, han kommer bara avrätta mig nu. Fuck, ja, han kommer in, han avrättar mig nu. Så. Aj. Ah, it's been good knowing you. Skulle aldrig Zlatan ha sökt. Nej. Åh, så... Åh... Käkade du min granat, eller? Nej, han kom in och sköt mig, och så zoomade kameran upp och så gick den igenom övervåningen, så låg en pistol precis över mig där. Man bara... Evil. Engberg, han springer omkring här vid mig. Han är i huset. Ja, men vad fan, om du har något vapen. Ja, men jag kommer nu. Vart är han då? Han är här vid mig. The fuck, något händer. Bra. Okej, de skjuter på varandra, fuck it. Ja, jag är nere. Fan! Var är du någonstans? Är han där eller? I trappan. Försök springa ut och rädda mig. Om du kan. Han dödade mig nu. Nej, vad fan händer? Jag buggar! Han buggar också. Han typ simmar i trappan typ. Han är ner till vänster. Kom in! Den här spectatingen är lite som den är. Jag bara tar allt han har. Vi ska inte starta om ett game bara. Fuck you, man. Okay. Wildlands är roligt så här års annars. Alltså, den här dörren är buggad. Det går inte att gå igenom dörren. Jag har två bulor. Han hade inga bulor. Ja, no. Det måste. Hade han en... Switch to... Den ligger där. Varför trycker du inte på tab så kan du välja de grejerna du vill ha istället? Så. Så mycket enklare då. Köp då. Var låg du trappan här? Där. Ja, du hade ju... Vad är det för ammo jag behöver den? Där har någon som springer bak nordväst om det. Kommer den här. Han kommer komma igenom dörren. Man såg honom genom fönstret. Han går höger om mig.
Jag tror att han är vänster om dig. Nej. Jag tror han är inne. Han är nere där inne. Spring in och döda honom. Fuck yeah. Stökt. Come on. Jag kan inte springa mer öppet än sådär. Oh jävlar du. Han blir bakåt. Ja. Jävlar. Oh shit. I might take one of you. Nej. Skara är alla fyra pers. Nej, nej. Jag typ såhär. En hoppar ut. Poof. Jävla krokus. Ja, okej. Det gick snabbt.